ska ni ha! Här kommer Rock! Mr. Rock himself! Herregud, det snabbaste bytet någonsin. Det är alltid ens på femma skorna som det blev. Så, kära vänner, vi är kvar naturligtvis på det rock'n'rollen. Men när det kommer till rock'n'roll så kan man ju aldrig spela rock'n'roll utan att göra Skånes egen rock'n'roll-gud, Carl P. Dahl, naturligtvis.